Ja, Vi ska prata om det som kommer förr eller senare att drabba oss alla eller hända med våra liv, nämligen att de tar slut och att döden inträder. Men väldigt få pratar om det här, och det finns många rädslor kring döden. Jag har bjudit in Peter Strang, som är professor i palli palliativ medicin som betyder Vård i livets slutskede, och som nu också har skrivit en har skönlitterär roman I skuggan av sommaren yeah. kring de här frågorna som du har ägnat ditt yrkesliv åt. Faktiskt. Absolut, ja. Ja. Eh, vad är det som gör om jag börjar den änden, att vi är så rädda tror du för döden eftersom det är någonting som egentligen är lika naturligt som livet? ja Det är väldigt konstigt. för att i grunden så vet ju alla att varje Liv har en början och varje liv har ett slut. Det är ju liksom någonting som vi faktiskt vet. Och Det är ju väldigt lätt att prata om livets början. Det är liksom roligt att prata om det. Mm. det är roligt att prata om livet. Men döden är fortfarande väldigt laddad. Och jag tror ändå att ganska många fortfarande har dödsångest. Och dödsångest är ju inte så konstigt. För att alltså Livet det är ju det vi känner till, mm. så att livet är naturligtvis viktigt. Men jag tror ändå att det är... Lite synd att vi inte pratar om döden ibland. För att döden gör ju att vi får syn på livet. Mm. Så att döden är ju liksom som en spegel som visar att, att när gränsen finns där, då, då blir livet mera tydligt. Och intensivt. Absolut. Mm. Och det är lite synd att missa det. För att när, när livet inte längre är självklart. För att alltså när, när man, när man är, är ung, då är ju livet på något sätt utan gräns. Men, men när någonting händer, när man inser att livet har en gräns. När livet inte mera är självklart. Då, då blir det, blir det så livet mer intensivt och mer värdefullt. Mm. Så att jag tror att Det är ibland bra ändå att tänka på att livet har ett slut någon gång. någonstans. Du har ju eh, erfarenheter verkligen, många erfarenheter av att ha sett människor dö ja. och närma sig döden. Ja. Eh, är det helt individuellt hur man har levt? hur man möter döden skulle du säga? Det växlar ju. Det som ändå är... Det vanligaste hos de flesta inte hos hos alla men hos de flesta, det är ju att livet är fortfarande väldigt viktigt. och Man klarar inte av att dö utan livet. och De flesta vill hänga kvar ett dag till. Och Vissa som har varit sjuka ett, ett dag, alltså de är inte egentligen så väldigt rädda för döden men de vill stanna kvar ett dag till, för livet är fortfarande så viktigt. Mm. Så att, det att människor har dödsångest det är vanligt, men, men det som, är, som man ibland inte pratar om det är livsångest. Vad skulle definitionen i det här gränslandet vara mellan dödsångest och livsångest? Det är egentligen en ganska stor skillnad. Och, och jag tror att när man pratar självmord mm, Som <laughs> det, vi gjorde alldeles ja. nyss med Mattias Underbarn. Ja just det. Där tror jag att, att det som är huvudproblemet där det är inte dödsångest utan det är livsångest. För att ibland så är livet så, så svårt. Livet är så liksom ångestfullt så att man inte klarar av att leva. Man har egentligen inte längtan att dö men livet är för, för tungt. Mm. Så, så, så att nå, någonstans vore det bra att både prata om dödsångest och om livsångest. Mm. För att båda i hör ju ihop. -"I heter din roman och Den handlar om en yngre person som får cancer yeah. och möter just sin dödsångest. Just och hamnar på samma sjukrum som en person som är några år äldre och har familj, yeah. och förhåller sig annorlunda. Yeah. Han har också cancer. Just det. Ja. Vad skulle du säga är skillnaden mellan de här två? Du, skulle beskriva? du har gjort det så bra i boken. men... Men det är ju en skillnad på kanske också hur man, vilken tid man befinner sig i livet, tänker jag på. Precis. Och Jakob, han är ju 34, han har ju egentligen en viss grad av livsångest. För att eh, han är inne i en ganska svår fas. Så att boken börjar med att, att han har haft en fästmö i 14 år. Han har brutit upp. Det var, ganska, det var viktigt för honom, men det var också väldigt stormigt förhållande. Nu har han brutit upp och det verkar ett totalt slut. Och eh, flickvännen var skälet att han också bröt med sin mamma och pappa. Så att han är, är ganska, ganska leds på livet, han mår ganska dåligt. Och han har livsångest låter det som Han är. har ju livsångest. Mm. Och, och plötsligt blir han sjuk. Och det, det gör att plötsligt blir han tvungen att, att stå inför ganska svåra val. Vad vill han? Vill han bli frisk? Orkar han bli mm. frisk? Det, det är liksom inte självklart. Mm. Så att han är en ganska svår sits medan hans kompis, som han lär känna, då Mattias, han är ju 40 år och han, han kämpar för att bli frisk och han har en helt annan livsvilja. Mm. Han har också en familj. Precis, mm. och barn. Och det, det, det är en ganska stor skillnad. Där. Men att, att det, det som boken handlar ganska mycket om, det är inte egentligen cancer, utan det är det som händer när, när någonting ofattbart händer. Mm. För, för att det gör att man blir tvungen att göra. Val som blir ganska avgörande. Mm. Eh, när något ofattbart händer då är det viktigt att man har gemenskap med någon som man kan prata med. Och, och där är min bild Där är att Självklart har man stöd av närstående, och, och närstående är ju viktigt och så. Men, men det finns också en, en liksom skiljelinje mellan, mellan närstående och den som är sjuk. För att När man får en diagnos som cancer, som är en, en hotfull diagnos, då inser man att plötsligt är man inte mer en av de friska skador plötsligt är man sjuk. Så att liksom när man ska prata om sånt som är riktigt känsligt, det gör man bäst med någon som sitter i samma båt. Mm. Så att det gör att det blir en väldigt speciell stämning mellan Jakob och mellan Mattias. Mm. För att båda är sjuka och båda, båda vet vad det innebär. Så att mm. boken bygger på att, att sen, det där kan man sen, få sen en annan jag, nyans av. Sen tänker jag, att det måste gemenska. du ha med att också, att man vill skydda den som är svårt sjuk som anhörig och kanske inte göra den här personen ledsen, närma sig de här Precis. frågorna. Och tvärtom, att den som är sjuk inte vill göra de anhöriga ledsna. så att Det är svårt att ta upp döden som en frågeställning. Det är väldigt svårt. och Det är ju det är så, så generellt sett att döden är ju svår att prata om för att det är någonting som vi egentligen vill prata om. Men ändå så tycker jag att det är ju viktigt också att man får en att döden inte blir något ofattbart och väldigt skrämmande. Så, att, så att När jag skrev den här boken då var det också lite grann att jag ville skriva en, en liksom, liksom bröderna Lejonhjärta för vuxna. Mm. Att döden finns, men att döden kan, kan ha bitar som, som inte är farligt. Det... Vad är det för bitar som du ser? Man kan ju se här att De har två olika förhållningssätt ja. till döden. Det är ju så att det, det som är det svåra med döden för de allra, allra flesta det är ju att man måste skiljas mm. och det är ju alltid svårt att skiljas det är ju svårt att skiljas mitt, mitt, mitt i livet också när man är frisk och att skiljas det är ju att dö en smula mm. det är väldigt smärtsamt att skiljas så att det kan man liksom inte komma ifrån att döden innebär ju att, att man måste skiljas och det är tungt men själva döden är ju liksom inte i sig egentligen skrämmande och det är rent alltså att man kan ju hitta någonting som som också kan vara nästan lite, lite lockande med, med döden. Så att döden har ju många sidor. Lockande i bemärkelsen att det är nyfikenhet eller vad? Dels nyfikenhet men att, alltså, man, man kan ju, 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 ju mot slutet också få en bild av att att livet kanske inte egentligen handlar om, om livet här utan livet kanske fortsätter någonstans där det är väldigt bra. Och det kan bli en lockelse som, som finns där som gör att man tycker att det är jättetråkigt att man är tvungen att skiljas, för att det är svårt. men att eh, livet fortsätter. så att Vi kommer kanske att ha fortsatt kontakt. också. Det är många i Sverige det är en sekulariserat. Land. Ibland har man kanske hjälp av religionen. om man ska Det ibland inte. Ja. Det här med Helvetet och paradiset har nog varit rätt stökigt för vissa. människor. Men, det är nog men om man är ateist... Jag hade en filosof här som är ateist och eh, led av svår cancer. Så att han, såg sig själv som att han närmade sig döden. Ja. Men han alltså, sa det känns som att gå ifrån festen när alla andra får vara kvar. Ja, det, Men samtidigt det är, så är det så viktigt att de pratar om mig fortfarande. Precis. Att jag ska lämna kvar någonting av ett minne. Precis. Och att det är det kanske livet handlar om, att man ändå lever så närvarande, tänker jag. Närvaron är viktig och minnet är också viktigt för att om, om minnet finns kvar då finns man ju kvar i, i någon mening. Mm. Så att just det här att, att skapa minnen det, det är ju ett sätt egentligen att klara av att dö. Mm. För att minnen tror jag är lite underskattat. Vad har du sett under dina erfarenheter? Har du sett positiva saker då också? Låter det som. Jag har sett en hel del del, del som är, är väldigt positivt också. Det, det, det är självklart så att, att ingen vill dö som har livet. så, att, så att Döden är inte lätt. lätt så. Men, men att det som jag ser det är att när man, har, när man har en bra bit kvar, när man, när man har kanske ett år kvar eller två år kvar, mm. då är nog de flesta svenskar idag ganska mycket hjärna ganska kognitiva. Mm. och Då är man, är man ganska rationell. Att döden ja, men det, det är slutet, och that's it. men att, att när man är ganska nära, mm. nära sitt eget slut då har man en annan bild. då är det mer av att då den är kanske slutet, men man vet inte. Jag har fått liksom en känsla av, av att jag hör ihop med nåt större. Så att, mm. så att någonstans, alltså, jag tror att, att man har ju behov, När man verkligen är utsatt då har man ju behov av att knyta sig till någonting som är större någonting som är starkare. Och, och, och där kan Många som, som inte är troende, som, är, som tror att de är, är sekulära mm. de är egentligen i grunden ganska andliga, de, mm. fast, de, fast de tror att, att de, är, de är sekulära. Så, så att De har en, ett behov av att, av att knyta sig till naturen. Plötsligt blir naturen viktig. Och, och någonstans får man en känsla av att, att ja, men naturen det är ju liksom skapelsen. Mm. Och jag är en del av skapelsen, så det här är på något sätt ursprunget. Så att jag hör, hör ihop med någonting större. Födelsen, och, och kanske att jag har kommit från det här. Mm. Så att kanske att det är en ganska liten rörelse. Mm. Mm. Där jag har funnits någonstans och jag är snart där. Så att man, man kan ju hitta många, många liksom bilder som ändå gör att man kan, man kan känna sig ganska lugn. Du har själv eh, fått cancerbesked. Ja. Och klarade dig. Hur Är du rädd för det? Nej, jag är inte rädd för det. Och, och det var något som jag tyckte var väldigt positivt ändå att det var så också när jag, när jag själv blev sjuk. Det är nu tre eller fyra år sedan. Eh, det var att, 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 att när, när, jag, när jag blev sjuk, då var nog, nog min. min min känsla ganska lugn, för att någonstans har jag utgått från att vem som helst kan, kan drabbas, så att min första tanke var att, att varför inte jag? För att jag har ju själv pratat om att, att man kan drabbas när som helst, att det är, det är viktigt att man lever livet successivt så att man inte sparar allt. Så, så att när, när jag fick, fick mitt, mitt cancerbesked, be, det var inte egentligen chockartat. Mm. Och, blev livet och, mer intensivt då tyckte du för din egen del? Det är det många beskriver när man bestämmer sig för. att Det jag blir leva? lite grann liksom, liksom en slags sån här bekräftelse att, att det är viktigt att man skiljer mellan huvudsak och visak. För mm. att det är ju så att livet har ju liksom, liksom en gräns, och det är viktigt att man hinner med sånt som, som spelar roll för det. Mm. Så att någonstans kändes det att det här var ganska bra. Eh, någonstans hade jag en tanke att, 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 att jag är ju ganska liksom, liksom tänk, tänk, tänkande, att, att, att jag har ganska liksom starka försvar. Men, men någonting som gjorde att jag tror att det inte var så, det var att, att jag hade väldigt god nattsömn. Så att, så, att, så, att, så att nattetid var jag också lugn, så att jag hade inga mardrömmar, ingenting mm. som, som bröt igenom genom nattetid heller. Utan där, där kände jag att jag var nog ganska grundad i att... Att Döden är en del av livet. Och, och Den här gången blev jag botad. Och det är, Men det är de som har svårt, För svårt. det finns ju de som har ång väldigt ångest och svårt, Absolut. som du har suttit nära och sett. Vad är det som hjälper bäst? då? I, i, när, för jag menar Du måste ju fylla en viktig funktion när du sitter och talar med de här. Det är ju så att... Döden är ju väldigt svår. och, och För att klara av liksom tanken på döden då är livet oerhört viktigt. Så att allting som handlar om liv är lugnande och allting mm. som handlar om liv är allting tröstande. Och, och det som är liksom största symbolen för liv det är ju gemenskapen. Mm. Så att det, att det finns en annan människa som, som bryr sig om en. Det är liksom en, en liksom livlina som gör att det blir uthärdigt. Mm. Men också allting annat som handlar om liv gör att det blir Att att man ser att det fortfarande uthärdigt. en fin dag, som idag, mm. Även om det snöar mm. är det, ju fortfarande att det håller på att bli vår. Att liksom allting som handlar på något sätt om liv är mm. lugnande. Och att det finns någon där att prata med. Är också ja. väldigt, viktigt. Det är väldigt viktigt. Peter, en viktig roman där man får följa de här två männen hur de förhåller sig och yeah. hur de pratar med varandra. Tack så mycket för att du kom hit. Tusen Boken tack. heter I skuggan av sommaren. Och ni